Hej bloggen, jag ville bara göra en videoblogg. Det låter så fult att säga videoblogg, för videoblogg det låter som en blogg som bara videobloggar. Men jag har inte sån blogg. Jag hade tänkt göra en videoblogg. Och idag så var jag i pappas affär. Det första var jag i Picabo och handlade lite grejer. Jag köpte faktiskt den här. Det är typ någon body lotion och den smakar rose. Våsa ros. Ah, ja, det luktar ganska gott. Det luktar som blommor. Och sen så drog vi till pappas affär. Och där så, jag vet inte, jag gjorde typ så här. Och nu så kommer jag hem med Maria. Och vi ska typ göra någonting. Imorgon så ska jag också till stan till för att jag ska lämna min kamera. Och så ska jag hämta ett Ellos paket. Och i Ellos paketet så har jag bestämt så här knivar och sånt där till. För att jag vill ju bli kock, så då har jag beställt knivar och sånt där. Och sen har jag beställt två kameror. För jag vill se vilken som var bäst eftersom att det var fri. Maria! Ja. Ah. Hallas! Oj! Hallå? Kiss Abel. Förlåt, jag fick ett samtal, lite viktigt samtal, men jag skojar, nej det fick jag inte alls. Men vad var jag skulle säga? Ja, så jag har beställt två kameror för att det var ju fri retur. Så att jag ville se vilken som var bäst, en var jättebillig faktiskt och en som var lite dyrare. Eller en kostade typ 400 och en kostade typ 600, I think. Men ja, det beställde jag, så jag tror att de kommer komma imorgon, för de sa det. Så det är det, och sen vet ni vad jag har fått? Jag har fått den här Kix. Alltså jag hade faktiskt glömt bort att jag hade beställt den här. Så jag bara Nu ska jag göra, det var en liten videoblogg. Så ha det bra, så hörs vi.